och varmt välkommen till Frihetsnyts nyhetsanalys. Vi ska gå igenom de fem senaste mest intressanta artiklarna från Frihetsnytt. Och vid min sida har jag Frihetsnytts chefredaktör Viktor Eriksson. Och vi ska kasta oss direkt till Sverige och att det är det mest kända åtalet någonsin som nu har startat. Vad är det här för någonting? Det är det stora svenska oljebolaget Lundin Oil AB och två av dess tidigare styrelseledamöter Ian Lundin och Alex Schneider, som har blivit åtalade för medhjälp till grovt folkrättsbrott i Sudan 1999-2003. Vad är, det så speciellt? Vad är det som är så speciellt med den här rättegången? Det är den största rättegången någonsin i svensk historia. Förundersökningen av det här brottet har tagit 13 år och förundersökningsprotokollet omfattar 80 000 sidor. Det som bolaget står anklagade för är att de ska ha fått den lokala regimen att rensa ett område på människor där man hade tänkt sig att utvinna olja. Och det är flera svenska kända politiker som är involverade också. Vilka är det? Det är bland annat Carl Bildt som är vittne i egenskap av att han var styrelseledamot för bolaget när brotten ska ha begåtts. Och så har vi också Thomas Bodström som agerar ombud för de personer som blev utsatta för brotten där nere. Mm. Och har det här målet någon generell betydelse också? Det är väldigt unikt att rika och mäktiga företagsledare snarare än politiker och militärer står åtalade för att ha varit inblandade i krigsförbrytelser och brott mot folkrätten i andra länder. Så att det kommer vara någonting väldigt unikt och sätta en standard för hur andra konflikter kommer att hanteras. Ja, vi lär få återkomma till den här, det här målet, för det kommer ju att pågå väldigt, i väldigt många år framöver. Vi går över till Elon Musk som kanske kommer att rikta eh, eh, någon form av åtal också mot amerikanska Expo, ADL. Eh, vad handlar den här konflikten om? Anti-Defamation League, ADL, är en väldigt mäktig lobbyorganisation i USA som under lång tid har bedrivit en smutskastningskampanj mot X, tidigare Twitter, och anklagar dem för att sprida antisemitism. Och man har legat på annonsörer för att få dem att sluta att annonsera på bolaget, vilket har orsakat enorm ekonomisk skada. Så därför planerar Musk nu att stämma organisationen och kräva uppemot 22 miljarder dollar i skadestånd. Varför är det här så viktigt? Det har länge varit en arbetsmetod bland vänsterextrema aktörer som just ADL är. Att på olika sätt försöka skada ekonomiskt de personer som är oliktänkande eller aktörer som tillåter oliktänkande att komma till tals. På det här sättet, om mask går segrande ur konflikten, så kommer det sända tydliga signaler att det här inte är något som är effektivt utan det kan slå tillbaka mot aktörerna som försöker tysta andra. Det har vi ju sett till exempel också här i Sverige med Christian Petersson och projektet Förtalsombudsmannen. Där man har stämt vänsterextremister som har smutskastat och hetsat mot oliktänkande och visat att de kan inte komma undan med det här på samma sätt längre. Vilken respons har Elon Musk fått? Han har fått ett överväldigande, överväldigande stöd från olika användare på sociala medier. Och däribland, väldigt anmärkningsvärt nog också, så är det flera judar som har uttalat sitt stöd för det. Vi ska nu gå över till Sverige och där svenskarna sätter ner foten och säger att vi kommer inte underkasta oss Turkiet. Vad är det egentligen som har hänt? Det är en undersökning som utförs av DN och Ipsos som visar att nästan 60 av svenskarna anser att Sverige inte ska hjälpa Turkiet att komma med i EU i utbyte mot att turkarna godkänner ett svenskt NATO-medlemskap. På vilket sätt kommer det här att påverka svensk politik? Det kommer att sända tydliga signaler för politikerna att det finns inget folkligt stöd för att krypa för Erdogan som politikerna har gjort tidigare. Så vi får se hur de kommer att gå tillväga nu med NATO, om man kommer att fortsätta krypa eller om man kommer att försöka hitta system att kringgå ett formellt NATO-medlemskap. Så det här är också mycket av en Richard Jomshof-effekt antagligen? Man skulle kunna säga det. Vi ska gå över till Indien där ett antal fattiga massverks inför rika länders toppmöte. Vad är det som har hänt? Den 9 till 10 september kommer G20-länderna, det vill säga världens rikaste ekonomier, att ha ett möte i Indiens huvudstad New Delhi. Och för att dessa inte ska behöva se fattiga människor så har myndigheterna låtit riva enorma slumkvarter där fattiga människor bor, för som ligger allt för nära där mötet ska hållas. Och Varför kan det här ifrågasättas? Ett av de ämnen som kommer att diskuteras under mötet är just hur man ska bekämpa fattigdomen. Och det blir väldigt, väldigt, paradoxalt om man samtidigt ser till att driva bort personer som är fattiga och som egentligen det här gäller i högsta grad. Vi ska faktiskt avsluta och runda av med ytterligare en praktskandal. Och det är att Ukrainas nya eventuella försvarsminister, han runkar framför kameran vad handlar den här skandalen om? Det är att den man som är tänkt att bli Ukrainas nya försvarsminister, det sprids filmer som ska föreställa honom där han står och onanerar offentligt och dessutom verkar vara grovt narkotikapåverkad. Och varför är det här problematiskt? Det är problematiskt av flera anledningar. En försvarsminister har, kommer att vara en av de viktigaste positionerna inom den ukrainska regeringen. Och är det så att en person cirkulerar i de här sammanhangen så kommer det att utgöra ett stort förtroendekris, eller alltså påverka förtroendet för regeringen. Och dessutom om det är en person som har tydliga sexuella böjelser och eh, drogproblem kan det mycket väl finnas en risk för att denne kan låta sig påverkas eller sälja sitt inflytande i utbyte mot sex, droger eller pengar. Ja, det låter som en ny praktskandal i likhet med eh, Joe Biden. Men har det här någon relevans för Sverige också? I egenskap av försvarsminister så kommer han att ansvara för allt det försvarsmateriell som andra länder har skänkt. Däribland Sverige som har skänkt material för motsvarande 20 miljarder kronor. Och då vill vi ju kunna vara säkra på att det hanteras på ett korrekt sätt och att det inte finns en risk för att en korrupt politiker säljer det vidare till andra aktörer. Mm, vi har ju redan fått information om att det är en hel del svarta affärer som görs av den här typen av vapen. Tack så hemskt mycket, Viktor, och tack till dig som har lyssnat på det här. Gillar du det vi gör? Hjälp oss att granska finanseliten och hitta lösningarna på Sveriges problem genom att läsa våra artiklar på frihetsnytt.se eller donera en gåva via Swish på 123-519-6373. Tack för ditt stöd.